Anticipated, det är filmen då som vi gjorde. Ja, företagets sätt att visa upp sina åkare på. Det är namnet på Antis-filmen då. Antis, but it's at first it's just a joke, a lot of talking with friends, and day after day we want to make something real with Antis. So it's a skateboard company at this time, little things, but we try to make it something real. And at this time it's more as an association than a company. You know, nobody has salary. It's just like we earn money and we can produce more and more. So it's more like a spirit than a company, and that's Antis. De flesta skateboardåkare tänker ganska lika liksom, och sådär. Det är kreativa personer. Det är väldigt många som ja, målar och spelar musik. Och så det är ju en viss sorts folk liksom. Eller kanske man inte kan säga heller direkt, men det känns lite så, som att det är så här esteter kanske eller någonting. Om man åker till en ny stad så inom 2 dagar så känner du 10 nya pers liksom. För det mesta. När vi har åkt runt med Antis och så här, då har vi sovit hos folk man känner, eller så har vi haft med oss tält ifall att man inte hittar någonstans att bo liksom. Det var inte lika glamoröst kanske. Men det är kul. Det är roligare att se ett nytt ställe som ingen har sett förut än något som alla redan har gjort 1000 grejer på. Och då är det ju perfekt att hoppa in i en bil och åka runt bara vart som helst. Man kan alltid hitta bra ställen liksom. Man inte skadar sig så man är helt förstörd eller någonting. Jag hoppas att jag inte ska göra det, men så tror jag att jag alltid kommer att åka och kommer alltid vara intresserad av det. Så det är väl ja, det är lite tråkigt att säga livsstil, för det tjatar alla om, men det är väl där det är liksom, att man lever där. Thank you.
Yeah.